Som det inte är Melodifestivalen. Är det rätt skönt? Jag och mitt gäng från det svarta team, vi tycker det är jävligt skönt, för att vi brukar spela för folk som super och är fulla på helgen och sådär. Och det är ungefär en chans av 8 på 10 ungefär, så vi spelar på lördag. Så vi har varit utan jobb jävligt länge nu. Men så kom vi in, insåg vi idag, fan vad skönt. Men fan, det är ju påskafton idag. Men jag måste bara passa på att börja med att säga det. Vi är jävligt tacksamma. Det är så många som har lyckats planera sina familjesammankomster så att lite tidigare idag. Och kunna kika in här på Sticky Fingers för att se oss själv. Tillsammans med hundarna och sådär. Det är gud tacksamma. Tack ska du ha. Sen är det en liten sak till. I konkurrens med stora tv-ikon som alla kollat på, så är röda dagar i almanackan typ ingenting. Om man säger så här, fast om ett par år kanske man kan börja spela på midsommarafton. Inga problem. Julafton, självklart. Inga problem. Finalen är Idol. Nej, där går vi alltså. Det går inte. Så vi kommer ju fixa.